Hej, du är välkommen hit till Västmanlands teater den 19 augusti. För då firar vi vår... Att hus... Hej, du är hjärtligt välkommen hit till Västmanlands teater den 19 augusti. För då firar vi att våra teaterhus fyller 100 år. Och det blir tårta, det blir boksläpp av en bok som handlar om vårt teaterhus. Och mycket, mycket mer. Så hjärtligt välkomna alla...